Sovande skönhet. En gång i tiden, i ett rike långt borta, bodde det en kung och en drottning. Drottningen hade länge velat ha ett barn men kunde inte få något. Men en dag hände ändå miraklet och alla klockorna i kungariket började ringa för att meddela att en ung prinsessa blivit född. Barnet var så vackert och sött att kungen inte kunde hålla sig, han skrek av glädje. Förberedde en stor fest och bjöd in alla sina vänner, familj och alla grannar. Alla de 7 fegudmödrarna inbjöds också till det kungliga partajet för att ge den lilla ängeln sina presenter. Eftersom det var speciella gäster hade kungafamiljen förberett en gåva till var och en av dem. På bordet framför alla gudmödrarna låg ett guldfodral med en kniv, gaffel och sked. Allt var gjort av renaste guld och pyntat med rubiner och diamanter. Snart samlades älvarna runt barnet och en efter en började ge sina gåvor i form av en trollformel. Den yngsta av dem önskade att prinsessan skulle bli vacker. Nästa ville att prinsessan skulle ha en snäll och generös själ. Den tredje önskade att prinsessan skulle göra allt med nåd. Den fjärde önskade att flickan skulle dansa lätt som en fjäder. Den femte önskade att hon skulle kunna sjunga som en fågel. Och den sjätte önskade att hon skulle kunna spela alla musikinstrument fantastiskt vackert. När gästerna njöt av firandet som mest öppnades dörren med en krasch. Det var en gammal elva med svarta trasor. Hon var arg och ville visa upp sig trots att hon inte blivit inbjuden till högtiden. Utan att tveka ropade hon högt. När hon är 15 år gammal ska prinsessan sticka sig själv med en spindel och falla ner död. Sedan vände hon utan ett ord och lämnade hallen. Gästerna blev förskräckta och drottningen sjönk ner på golvet. Men den 7:e elvan, vars önskan fortfarande inte blivit uttalad, steg lugnt framåt. Hennes magi kunde inte ta bort förbannelsen, men hon kunde mildra den. Så hon sa, din dotter kommer inte dö, utan istället falla ner i djup sömn som kommer att pågå i 100 år. Genom åren slog en efter en av älvornas önskningar i uppfyllelse. Prinsessan blev vacker, blygsam, snäll och smart. Alla som såg henne kunde inte låta bli att älska henne. Kungen och drottningen var fast beslutna att förhindra den här förbannelsen som placerats på prinsessan av den elaka älvan. Och skickade ut ett bud om att alla spindlar i hela riket skulle dödas. Ingen i kungariket fick berätta för prinsessan heller om den förbannelse som hade blivit satt på henne. Och de ville inte att hon skulle oroa sig eller vara ledsen. På morgonen på hennes 15:e födelsedag vaknade prinsessan tidigt. Uppspelt över att bli ett år äldre. Hon var uppe så tidigt på morgonen att hon insåg att alla andra fortfarande sov. Prinsessan vandrade genom hallarna och försökte hålla sig upptagen med olika saker tills resten av slottet vaknade. Hon vandrade runt hela slottet och tittade på alla rum och alla hallar som hon ville. Och till slut kom hon till ett gammalt torn. Hon gick upp för den smala, slingriga trappan och nådde en liten dörr. En rostig nyckel satt fast i låset och när hon vände på den flög dörren upp. I ett litet rum satt en gammal kvinna med en spindel. Hon snurrade sitt lin. Den gamla kvinnan var så döv att hon aldrig hade hört kungens bud att alla spindlar skulle förstöras. God morgon, mormor, sade prinsessan. Vad gör du? Jag snurrar, sa den gamla kvinnan. Vad är det som snurrar så lyckligt? Frågade prinsessan och tog spindeln och försökte också snurra. Hon hade knappt vidrört spindeln när den stack henne i fingret. I det ögonblicket föll hon ner på sängen som stod nära och låg stilla i djup sömn. Kungen, drottningen och tjänarna hade alla börjat sina morgonrutiner. Men föll i sömn de också. Hästarna somnade i stallen, hundarna på gården, duvorna på taket och flugorna på väggen. Även elden i härden växte stilla och sov. Köksstjärnan som satt med en kyckling framför sig, redo att plocka fjädrarna, somnade. Kocken var mitt i att skälla ut kökspojken för den röran hade gjort, men de båda somnade också de snabbt. Vinden drog ner och på träden framför slottet rördes inte ett löv.
Runt slottet började en häck av brierrosor växa upp. Varje år växte de högre och högre, tills ingenting kunde ses av det sovande slottet. Det fanns en legend i landet om den vackra sovande skönheten som kungens dotter kallades. Och då kom prinsar och försökte tvinga sig in genom häcken och in i slottet. Men de tyckte det var omöjligt för alla taggar. Det var som att taggarna levde, tog tag i dem och inte ville släppa igenom dem. Efter många år kom en prins igen till landet och hörde en gammal man berätta den här berättelsen om slottet som fanns bakom häcken. Och den vackra prinsessan som hade sovit i 100 år. Han hörde också att många prinsar hade försökt ta sig igenom häcken, men ingen hade lyckats och många hade fångats in och dött. Den unge prinsen var beslutsam och sa: "Jag är inte rädd, jag måste gå och se denna sovande skönhet." Den vänliga gubben gjorde allt för att övertyga honom om att inte gå, men prinsen ville inte lyssna. Nu hade de 100 åren precis gått, och när prinsen närmade sig häcken täcktes den med vackra stora rosor. Buskarna gjorde plats för honom på egen hand och lät honom passera oskadd. På gården såg prinsen hästar och hundar ligga och sova. På taket satt de sovande duvorna med huvudarna under vingarna. När han gick in i huset sov flugorna på väggarna och tjänarna sov i hallarna. Nära tronen låg kungen och drottningen och sov lugnt bredvid varandra. I köket sov kocken, kökspojken och kökspojkens spik låg med huvudet vilat mot bordet. Prinsen fortsatte längre. Allt var så stilla att han hörde sin egen andning. Till sist nådde han tornet och öppnade dörren till det lilla rummet där prinsessan sov. Där låg hon och såg så vacker ut att han inte kunde ta ögonen från henne. Han böjde sig ner och gav henne en kyss. När han rörde henne öppnades hennes ögon och hon låg upp mot honom och sa: "Varför tog det dig så lång tid? Jag har väntat på dig i flera år, min kära." Alla andra i kungariket vaknade på samma gång. Alla gick tillbaka till jobbet. Prinsen och prinsessan organiserade ett påkostat bröllop och bjöd in hela riket till det. Det var mat och dryck för alla. Den modiga prinsen gifte sig med den vackra prinsessan och de bodde lyckligt i hela sitt liv. Moral: det goda övervinner alltid det onda.